Det här är en sång som jag fick en underbar musik som jag har satt text till. Och vi har lekt lite grann ute i OAL-studion. Så det här är inte på något sätt någon färdig skiva. Men jag tycker att det finns de här sommarkänslorna som jag tycker att... som man verkligen sätter värde på när man är mitt ute i öknen. We'll be right back.